Jag ska ta ut pilgrimsmusslan ur musslan. Och det har jag aldrig gjort förut. Jag säger lycka till. Då kör vi. Vad använder man för kniv? Kort flexibel, gissar jag. Här kanske. Oh, akta fingrarna! Ja, oh. Ah, det gick ju strålande. Det gick jättebra. En mussla och en romsäck. Så. Använder man romsäckarna? Ja, jag tänkte jag ska servera den idag. Det kan man tydligen också göra. Så då provar vi det. Modigt. Ja, då är musslorna rensade. Så nu kan vi lägga dem på sidan en stund. Det behöver inte laga dela med. Nej, då blir de nog trista. Vad gör du nu? Så, nu är det ett rapsgarnityr. Då är det rapsolja och ramslök som ska vara garnityr till musslan. Och då gör vi färdigt det nu. Vissa säger att ramslök bara finns på Gotland. Stämmer det? Nej, det finns säkert på fler ställen, men det verkar faktiskt i alla fall där det är kalkrik mark. Anders hackar ramslöken och blandar den med uppvärmd rapsolja. Sen drar han av citronzest och mixar ihop allt. Blir det gott? Ja, det smakar. Ja, jag trodde aldrig du skulle fråga. Ja, men inte samma sked som du. Jo, men det var okej. Dressingen är god. Känner att den kommer efteråt, den där pepparotstonen. Eller salivsmaken. Hur känns det i köket? Full gas? Grymt laddad. Ja, men då kör vi. Anders halstrar pilgrimsmusslorna. Hur länge ska man göra det? Tills de har fått en snygg stekyta. Och så steker han på romsäckarna också. Och nu är det dags att montera förrätten, som vi matexperter säger. Anders lägger upp palsternackspuré, pilgrimsmusslor, romsäckarna. Och vad är det där? Här är också palsternack. Aha, på med ramslöksdressingen och sen är det locket på. Nu är det, varsågod. Vill du servera? Jajamän. Ja, men glöm inte tallrikarna bara. Till förrätt blir det pilgrimsmusslor med ramslök och palsternacka.